kommer här, där gör du bra hela tiden. När du kommer här, du ska ha den kring hoppet och sen till tunneln. Hopp! Ja. Inte och hålla kvar handen. Jag vet inte vem det som har lärt mig det, men inte det var jag. Nej, det är inte du! Nej, alltså det är seriöst vad var. Ja, jag kan ju flytta mig så länge jag har handen kvar. Ja. Egentligen. Men du trycker fortfarande inte ens nu. Ja, men. Du gör en slags yoga. Ha. Ska jag få det här in nu då? Ska jag få göra den här utsvängen eller? Då kan jag göra flygande. Det är sant. Typ vi har den nu då, mer. Det är tråkigt. Vad trött hon är. Jag vet inte så mycket från mer än du. Jag tyckte det var så väldigt bra med.